Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Först och främst vill jag bara tacka er allihopa som är prenumeranter. Och jag vill också hälsa välkommen till alla nya prenumeranter. Som ni ser på titeln på denna videon så står det min duschrutin och produkter. Och det låter som det står på min video. Min duschrutin är väldigt enkel och simpel. Det tar cirka 20 minuter för mig att duscha. Ja, ni hörde rätt. För många tar det 40-45 minuter. Andra tar det 10 minuter. Andra tar det 30-40 till en timme till och med. Det beror lite på vad man gör i duschen. För mig så är det väldigt simpel. Det enda jag gör det är att tvätta håret med shampoo 2 gånger. Det gör jag alltid. Har jag gjort på senaste åren. Sen har jag också balsam i mitt hår. Och så även då tvål. Eller duschtvål rättare sagt. Och jag vill också säga att jag rakar mig under armarna. Och på andra ställen på kroppen när det väl behövs. Men ungefär 20-25 minuter kan det ta. Det tar lite längre tid när jag rakar mig. Och när jag inte behöver raka mig så tar det 20 minuter ungefär. Give or take om någon minut liksom. Och då tänkte jag att jag skulle visa vilka produkter jag använder för mitt hår och min kropp. Samt vilken rakhyvel om det är något intressant för er att veta. Men jag använder det här. Det är Tresemmé. Expert Selection och det är med kokosnöt, mjölk och aloe vera. Den är extremt bra för mitt hår. Det står att det ger näring och gör det bättre igen så kallat. Och det som är så bra med detta shampoot också är att det är ingen silikon, det är inga färgämnen och det är inga parabener. Och det är de sakerna som gör att håret blir slitet fortare till exempel. Eller gör att det ser fint ut. Fast det inte är det riktigt. För silikonet sätter sig som en hölje över ditt hår. Och här slipper man ju detta. Och jag har exakt samma i balsam. Så ser de ut. Och jag köpte dem själv i Ullared. För lite billigare peng. För att det är viktigt att ha saker som funkar. Jag prövar dessa nu och sen förra sommaren. Och jag tycker de funkar utmärkt på mitt hår. Mitt hår växer väldigt fort som ni har nu sett. Alltså om jag tar fram hela mitt hår så kan ni se. Att sen i sommar då när jag klippte av håret så har det växt redan ner till axlarna ungefär. Så att. Det växer väldigt fort med detta schampot och balsamet tycker jag. Och det är det jag tycker om med vissa schampot och balsamet. Det kan hjälpa till med tillväxten. Speciellt om man har problem med att få håret att växa. Och sådär. Sen på kroppen så använder jag Family Fresh Creamy Berry doften. Den luktar otroligt gott. Detta är en liters flaska. Och den köpte jag på ÖB för 32 kronor. Och nästa gång, när denna tar slut och nästa gång jag behöver köpa så kommer jag köpa en annan doft. För att jag vill pröva den ut och se vilken doft jag tycker bäst om. Och sådär. Så ser sedan ut. Som ni ser så är den väl använd. Det är ungefär här, så här mycket kvar av den. Och jag har haft denna i snart över ett år. Så ni kan ju fatta hur länge man sparar på att ha en sån här stor dunk av tvål. Och sen rakhyvel. På sista tiden så har jag använt sån här engångsrakhyvel. Jag ska slänga denna. I julklapp så fick jag en helt ny rakhyvel av mina föräldrar. Eller mamma som köpte, men det var för mamma och pappa. Och det är sån här Gillette Divine Sensitive. Jag har ganska känslig hud i sig så att
när jag pratade med mamma och pappa, eller mamma framförallt, om vad jag ville ha för någon rakhyvel eller allt sånt där med kroppen att göra, så sa jag att jag har känslig hud och jag vill gärna ha någonting som är för känslig hud så att det funkar liksom för min hud. För att jag reagerar väldigt starkt på vissa grejer i vissa raklödder eller rakel eller i duschkräm och sådär. Så att jag vill gärna ha någonting som är för känsligt hud. Så nu vet ni hela min duschrutin och vad jag använder för produkter. Jag hoppas att den här videon har varit kul att titta på och lyssna på vad jag använder. Ni behöver inte vara exakt samma, köpa exakt samma produkter, utan köp produkter efter vad du tycker om, vad du tycker att du behöver för ditt hår eller din kropp eller vad nu än du använder i duschen för att göra dig fin eller ren så kallat. Men dessa produkterna som jag visade är det jag använder när jag står i duschen. Och eftersom jag tog upp det med duschen och vilka produkter, det betyder också att antingen idag, nu ikväll, det är 10:30 på kvällen. Så det blir nog inte idag jag duschar, men imorgon kommer jag duscha av mig. Det lovar jag. För mitt hår är ganska grisigt nu och jag ska säga det också. I och med att jag använder dessa produkterna för mitt hår så behöver jag inte duscha så extremt många gånger i veckan, utan 1-2 gånger i veckan duschar jag. Det beror lite på när jag duschar på veckan också. Duschar jag sent på veckan, då kan jag vänta till nästa vecka, i början av nästa vecka till exempel. Och så börjar man om med en till i slutet av den veckan. Så det beror lite på när man duschar och går in i duschen och duschar sitt hår och sådär. Men oftast är det 2 gånger i veckan. Ibland kan det bli 3, men då är det för att jag är frusen eller att jag känner att jag vill ha en extra dusch för att duscha av mig bara. Då tvättar jag inte håret, utan då tvättar jag kroppen endast. Och känner jag mig tillräckligt fräsch, då kan jag bara tvätta mig under armarna och sätta på lite ny deodorant. Och det är det enda jag behöver för att känna mig fräsch på dagarna. Men tills nästa gång så hoppas jag att ni har haft det bra. Och att ni tyckte såklart om den här videon. Glöm inte att prenumerera och trycka på den här lilla ringklockan, så får ni en uppdatering eller notis när jag uppdaterar en ny video på min kanal. Och gilla gärna den här videon. Det får ni jättegärna göra. Alla behöver inte göra det. Alla behöver inte trycka på tummen ner i heller. Men lämna gärna en kommentar om vad ni vill se härnäst på min kanal. Jag har idétorka just nu, så jag vet inte exakt vad jag ska ha på min kanal. Så att ge gärna tips och råd om vad jag ska göra härnäst på min kanal. Om det är annat ni vill se mig visa upp eller så. Jag vill bara säga en sak innan jag säger hej då. Jag använder inte smink överhuvudtaget längre. Så att en smink video där jag visar upp mitt vad jag använder för produkter och hur jag sminkar mig, det kan ni glömma, för att jag använder inte något smink överhuvudtaget. Som ni har säkert sett i mina andra videos också, att jag inte har något smink på mig. Och jag valde att ta bort helt och hållet mitt smink nu när jag rensade. För jag tittade igenom min sminkväska och insåg att många av de produkterna jag har i den är gamla produkter som har gått ut bäst före datumet har gått ut, om man säger så. Och jag kände att jag använder inte smink längre. Den enda gången jag kanske använde innan jag gjorde den här rutinrensningen var ju vid kalas, och inte ens då gjorde jag det i heller. Så jag bara kände, nej, lika bra slänga skiten och slänga allt liksom. Så jag slängde alla borstar, all smink liksom. Allt från foundation, puder, eyebrow gel som jag använder för att fixera mina ögonbryn.
rougen, läppglansen, läppstift. Fast läppstift hade jag inte. Men allt så smink man kan tänka sig ha i sminkväska, det slängde jag. Och jag slängde även sminkväskan, för att sminkväskan var grisig. Även om jag tvättade den en gång efter jag hade tömt den, så var den fortfarande grisig. Och då kände jag lika bra att slänga den liksom. Så nu vet ni det i alla fall. Hoppas att ni tyckte som klart att den här videon var super. Och vi ses i nästa video. Hej då!